Avslutningsvis då, ni måste tippa premiären, ge oss ett tips. 2-0 Sirius. Målskyttar, har vi det också? Dragan Kapsevich och Kingsley Sarko. Jag tror på 3-1 vinst i Sirius. Niklas Börstor tre mål, Kim Skoglund på nick och sen Dragan gör mål också. Ingen Anton Jörkebaum som är mål alltså. Är han skadad nu igen? Hans tid kommer.